antikvarie, världens coolaste titel, och chef för Riksantikvarieämbetet. Tack för det, Karin. Tack, tack. Det känns riktigt kul och spännande att få vara här och bli inbjuden till att hålla det här keynote-anförandet. Och den känslan har ju inte på något vis förminskats, kan jag säga, efter kulturministerns anförande här tidigare under förmiddagen. Hörde ni vad hon sa? Två av de tre kulturpolitiska prioriteringarna under mandatperioden är kulturarv och digitalisering. Och vad är det vi pratar om här idag? Kulturarv, digitalisering. Jättespännande tycker jag. Otroligt spännande. Ja, jag har ju lovat att ta mig an det här lilla nätta ämnet då. Hur ska kulturarvsinstitutionerna möta den digitala utmaningen? Det kan tyckas stort och komplext. Jag tycker kanske inte att det är så komplext. När jag tittar på och när jag resonerar om det här tillsammans med några av mina medarbetare på Riksantikvarieämbetet. Vi får väl se om ni delar min bild när jag har talat klart. Jag har förstått att det kommer att bli, Karin, en liten frågestund också. Där ni har möjlighet att få anmäla avvikande uppfattning eller så. Vi får väl se vad som kan hända. Jag kommer tillbaka till frågan. Jag vill bara först, lite kort då, för er som inte kanske känner oss så där jättebra på Riksantikvarieämbetet, berätta lite grann om vad vi är och vad vi gör. Många tror ju att vi sysslar med att bevara saker. Byggnader och landskap och fornlämningar och sånt. Och det är ju inte fel, va? Det gör vi ju naturligtvis på Riksantikvarieämbetet och i kulturmiljöarbetet. Men vi jobbar faktiskt med alla de här tre delarna som ni ser där. Vi jobbar med att bevara, men vi jobbar också med använda och utveckla. Och för mig är det väldigt viktigt att göra den här kopplingen mellan de här tre begreppen. Därför att för mig är inte bevarande ett självändamål. Bevara någonting, det gör man ju för att det ska användas. För att det används till någonting. Det fyller en funktion, det har ett syfte, det har ett värde på något vis för människor eller samhället i stort. Om det inte har ett sånt värde, då faller på något vis alla förutsättningar för att långsiktigt i vart fall bevara det som man vill bevara. Kulturarvet står inte still heller, det är liksom inte fixt och givet en gång för alla, utan kulturarvet ändras hela tiden. Det är en process, kanske snarare än en uppsättning ting. Och därför så blir det här utvecklarperspektivet också väldigt viktigt i det vi gör. Och vår roll då på Riksantikvarieämbetet är att vara ledande, pådrivande, stödjande i arbetet med kulturmiljöfrågor. Gå i bräschen för att de utav regeringen och faktiskt hela riksdagen antagna nationella målen för kulturmiljöarbetet ska uppfyllas. Ibland hör jag den här frågan, ja men ska vi bevara eller ska vi utveckla? Sug på den ett litet tag. Som jag ser det är den frågan helt fel ställd. Det är en omöjlig fråga. Bevara bör ju vara en strategi för att utveckla. Inte en motsats till att utveckla. Själva utgångspunkten för hållbar utveckling i vid mening, alltså ekologisk, ekonomisk och social, är ju faktiskt att vi tar tillvara de resurser, de tillgångar vi har. Att vi använder dem på ett ansvarsfullt sätt och att vi inte avhänder oss dem i onödan. Jag möter ibland en annan fråga också. Och då kanske man frågar så här, ja, men varför är det här viktigt då? Det finns, tycker jag, lite olika svar på den frågan. Den är lite förrädisk, för det finns faktiskt olika svar, lite grann beroende på vilken utgångspunkt man tar när man reflekterar kring det. Men jag skulle vilja utifrån två citat egentligen ge ett sorts svar på den frågan, fast på lite mer av en metanivå, kan man säga, på ett metaplan. Så två citat. Någon lär ha räknat ut att det sammanlagt lär ha levat ungefär 115 miljarder människor på jorden, om man räknar alla tider, alla människor, inklusive vår egen tid. Det har jag läst på Twitter, så att det måste ju vara sant.
Men oaktat om siffran stämmer eller inte, eller om den är något sån här trovärdig, så tänk ändå vilken enorm källa utav mänskliga erfarenheter det finns att ösa ur. Så mycket klokskap det har tänkts tidigare. Det finns ju alltid en chans, att, eller risk, lite beroende på hur man ser det, att just du faktiskt kanske inte är först med att tänka den där otroligt begåvade, briljanta tanken som du just kom på. Det finns en viss chans då med 115 miljarder människor på jorden att någon kanske har tänkt något smart tidigare. Och då känns det ju, tycker jag, väldigt kul att kunna återvinna lite av den här klokskapen som de som har levt före oss har åstadkommit. Och kunna göra det i form av citat tycker jag också är kul. Det här citatet ni ser på skärmen här, det är William Faulkner. Författaren. Han skriver så här då: "The past is never dead. It's not even past." Och det där tycker jag det ligger väldigt mycket i. Det förflutna är inte dött. Det är inte ens förflutet. Därför vi använder hela tiden här och nu det förflutna i allting vi gör. Både som individer och som kollektiv, som grupper utav människor. Det är ju utifrån de bilderna vi skapar bilden av vilka vi är och vårt samhälle är, och det är utifrån den interaktionen som vi bygger visioner om framtiden och vart vi vill någonstans. The past is never dead, it's not even past, det finns här och nu. Det vi gör, det handlar inte om det som var förr, utan det handlar om hur det kopplar i oss idag och hur vi kan använda det för att hitta bra vägar framåt. Tar man det här citatet utav William Faulkner och ska säga, lägger ett maktperspektiv ovanpå det, då får man det här ganska kända citatet, tror jag nog. "He who controls the past owns the future." Ni känner igen George Orwell, Storebror 1984. Den som kontrollerar det förflutna äger framtiden. Orwell förstod ju Faulkner, gick steget vidare. Det här är ett brännande citat tycker jag, inte minst i vår tid när olika odemokratiska krafter, tror jag, mer högljutt än på länge och på olika håll i världen gör anspråk på det förflutna. Gör anspråk på att ha rätt att för många olika människor uttolka det förflutna och använda det för att forma sin bild av framtiden. Det vi gör är viktigt i vår tid, utan tvekan så. Så till ämnet. Nej, digitalisering är inte vår framtid. För det är nuet det handlar om. Digitalisering är att förhålla sig till nuet. Och i någon mening, Lars, postmodern eller inte, så är framtiden redan här på något sätt. Nästan alla som går på ett museum nu, de har en smartphone i fickan. Alla ungdomar söker med mobilen innan de går till biblioteket i skolan och söker information. En politiker som läser beslutsunderlag googlar fackuttrycken och hamnar sannolikt 9 fall av 10 eller 99 av 100 på Wikipedia. Och många beslutsfattare läser Twitter innan de läser morgontidningen. Jag gör det, definitivt, ska jag absolut erkänna. Jag har inte ens ätit frukost och duschat innan jag har kollat Twitterflödet för att se, har det hänt någonting i omvärlden som gör att jag på något vis måste förhålla mig annorlunda till min dag än vad jag har tänkt mig när jag vaknar upp på morgonen. Har det hänt något under natten? Och då räcker liksom inte morgontidningen till. Den är ju jättegammal. När jag vaknar. Den digitala världen är redan här. Så kan man förstås fundera, när vi pratar om digitalisering, vad menar vi då egentligen? Är vi alltid tydliga med vad det är vi uttrycker för någonting? Jag plockade upp de här bilderna ifrån, eller de här, ska vi säga, definitionerna ifrån Digitaliseringskommissionen. Och jag tycker de är väldigt träffande. Informationsdigitalisering talar de om å ena sidan, samhällelig digitalisering å andra sidan. Och
informationsdigitaliseringen, om jag börjar i den änden, är ju otroligt viktig i sig, och den rymmer stora, stora utmaningar på en mängd olika plan. Det är tekniska och principiella upphovsrättsliga utmaningar brottas vi ju mycket med nu naturligtvis. Resursmässiga självklart. Det här med utmaningen att på något vis leva med en fot i vardera världen. En fot i den analoga världen och en fot i den digitala världen. Och liksom inte riktigt komma loss med de där fötterna. Men jag ska framförallt prata om den samhälleliga digitaliseringen. Det är den jag vill försöka fånga under min tid här. Den samhälls- och människoomvälvande process som gradvis blir allt svårare att överhuvudtaget särskilja från någon del av livet. Jag tycker det är ganska väl fångat av Digitaliseringskommissionen. Eller hur då? Digitaliseringen ändrar ju faktiskt, det ändrar inte bara förutsättningarna för hur vi lever våra liv, för det gör det. Det ändrar förutsättningarna för hur vi lever våra liv i grunden. Men inte bara det. Det ändrar samhällets spelregler, det ändrar demokratins spelregler. Den slungar in, bara för att ta ett exempel, gammelmedia i en helt ny värld. Va? Inte minst lokaltidningarna nu brottas med totalt förändrad marknad. Och kulturministern som har lämnat oss här nu, då, men hon brottas väldigt mycket med de här frågorna nu. Effekten av digitaliseringen på olika sätt. Det ändrar balansen mellan gamla och ungas förmåga att hitta information, fatta beslut. Ändrar möjligheten att bedriva forskning. Det påverkar allas vår roll. Och det är till och med så att digitaliseringen påverkar det sätt som kulturarvet definieras på. Ja, hur ska då kulturarvsinstitutionerna, hur ska vi förhålla oss till allt det här? De här enormt stora förändringarna, både för oss som individer och för samhället. Jag tänkte våga mig ut på en jag vet inte, lite hal väg. Men jag ska berätta en saga, tänkte jag. Får jag göra det? Tack. Det var en gång en gubbe som kanske inte bodde i en stubbe, men som i vart fall drev en loppis. Vi kan kalla honom Torsten. Loppisen hade han hemma på gården i den otroligt vackra bygden med de här slingrande vägarna nere vid en liten sjö. För ett år sedan så flyttade han loppisen dit hem ifrån en källare inne i den idylliska lilla staden. Det blev bättre så. Turisterna hade lämnat stadens gator och kryssade istället runt på landsbygden med mobiltelefonen i handen, för de sökte efter gårdsbutiker, konsthantverkare, fik och loppisar förstås. Torsten var ingen sån här hipp gubbe, utan det var en finurlig, lagom tjock entreprenör i sina bästa år. Han gillade gamla grejer och han var inte särskilt modern. Han hade ingen hemsida. Kunderna hittade honom genom tur, eller genom Google, eller Eniro, eller Hitta, för där fanns han ju förstås. De flesta som hittade honom gjorde det genom varandra, fast de inte ens kände varandra. Ungefär på samma sätt som han faktiskt hittade prylar att sälja. In i butiken kom en dag Samira och Lotta. De bodde på en gata i den södra delen av den stora staden. Där männen har skägg och det bryggs öl i källarna, eller vad det är för något. Man vårdar degklumpar, har jag förstått också. Otroligt fascinerande. De tittade runt, som alla kunder gör förstås. Och de hittade en lampa i kristall, och den tittade de länge på. Torsten, han ville ha 1 000 kronor för den här lampan. Och Samir och Lotta, de blev glada, därför att det här, det är ju en Fagerlund. Och den är ju värd 1500. Kul att de blev nöjda, tänkte Torsten. Så sålde han lampan till dem tillsammans med en gammal bok och en rejäl hembakt bulle till kaffet innan han tipsade om svågerns vandrarhem. Det är bra när de fikar, tänkte han, för då hinner de Facebooka ordentligt innan de åker härifrån. Ja. Ja,
Att besöka en loppis är ju förstås en upplevelse, och det är ju ett tidsfördriv på något vis som har ett spänningsmoment, att man kan hitta någonting kul eller göra ett fynd eller så. Det är ju den känslan som Torsten säljer. Men många människor idag går ju faktiskt på loppis redan vid frukostbordet under stora delar av dagen. De köper och säljer grejer på Blocket och på Tradera och på Bukowskis Market. Och det Torsten gör här, det är att han köper in saker och ting på Tradera som han vet att det finns samlare på. Och sen säljer han dem antingen i sin butik, sin loppis, eller med förtjänst och på andra auktionssajter, Lauritsen och Bukowskis Market och så. Och det Torsten gör, det är att han söker upp sina kunder där de finns. Och det är väl den lärdomen vi kan dra också, att vi måste också söka upp våra kunder eller våra målgrupper där de finns. Det är liksom inte antingen eller, utan det är både och. Vi ska fortsätta vara museet med huset, men det räcker inte. Vi måste fortsätta ha arkiv att gå till, men det räcker inte heller. Det måste till aktörer som på något vis skapar nya forum där information kan utbytas utan fysiska besök. Vi behöver också någon sorts Tradera. Det Samir och Lotta gjorde här, det var ju att kolla upp designen då, Carl Fagerlund, innan de köpte den här lampan. De kollade också upp 100 stycken auktionsförsäljningar av hans armaturer på Vad är den värd, som samlar auktionernas olika klubbslag. Med bild dessutom. Jag kan väl lära något annat, tror jag, att det banne mig lättare att hitta bilder av konst och konsthantverk på den typen av sajter än vad det är att hitta det genom våra kulturarvsinstitutioner. Nu är ju inte vi någon loppis. Vi säljer inte prylar. Vi gör inte det. Vi består inte av stora och små entreprenörer, och vi drivs inte av en marknad. Och det är förstås bra. Vi ska inte vara där. Vi har en annan roll. Det är inte pengaintresset som driver vårt engagemang, utan det är ju samhällsintresset. Men någonstans så märks det också att vi lever i en annan verklighet än de här än Torsten. Vi har inte alltid kanske den här dynamiken som de som har allt det där faktiskt har, om vi ska vara helt ärliga. Det finns en rad frågor som vi bör ställa oss. Och det här är ett antal frågor att svara på eller inte. Ni känner igen frågorna, tror jag. De travesterar lite grann på målen för kulturpolitiken, på målen för kulturmiljön. Det är oerhört viktigt att ställa rätt frågor när vi funderar på digitalisering. Frågorna på bilden visar på något vis som en spegel på hur vi ser ut. Och vi har ett par olika val, tänker jag, kring hur vi förhåller oss till digitaliseringen. Antingen så kan vi fundera på hur ska vi möta utmaningar som digitaliseringen innebär för oss. Det är ett sätt att förhålla oss till det. Ett annat sätt att förhålla oss till det är att vi faktiskt kan fråga oss: hur kan vi med hjälp av det digitala samhället lösa den uppgift vi har haft i hundratals år, fast på ett nytt sätt? Därför att tala om kulturarv och arbeta med kulturarv, det är kanske viktigare nu än på väldigt, väldigt länge. För här finns många av svaren på samtidens stora frågor om identitet, om tillhörighet, om minnesgemenskaper. Här finns verktygen för att tolka samtiden. Och jag vill till och med påstå att det inkluderande hållbara, socialt hållbara samhället, det börjar här någonstans. Det börjar här någonstans i synen på vilka vi är som är del av någonting, och i synen på vilka de andra är, vilka som inkluderas och vilka som exkluderas. Och där är de här bilderna oerhört centrala. Om Orwells storebror har rätt i det han säger då, att den som äger det förflutna kontrollerar framtiden, då bör väl strategin rimligen vara att vi är många som delar på det förflutna. Inte att vi samlar ägandet till några få punkter eller enstaka punkter. Att det är möjligt för många att ta del av den information som vi på kulturarvsinstitutionerna skapar. Men att vi inte nöjer oss med det, utan också att göra många delaktiga i processerna kring kulturarv och kulturarvsfrågor. Lämna sina berättelser som pusselbitar till en helhet.
Och hörni, det är ju, genom den digitala utvecklingen har vi fått fantastiska verktyg för att göra det här. Det är ju nästan som en skänk från ovan. Pang! Vilka möjligheter. Men vi måste ju använda verktygen på rätt sätt. Återigen, vi måste börja med att ställa rätt frågor. För så här är det ju, att när vi ska göra någonting nytt, något som inte ligger i linje med vår profession eller vår bild av professionen, då ställer vi alltid en fråga. Varför? Varför ska vi göra det här? Men när vi ska göra sånt som vi har gjort förr, då frågar vi aldrig varför. Vi följer vanan. Det är bara det att den som använder historien som en källa att ösa ur vet vad som kan hända med organisationer som agerar på det sättet, som inte ser vad som är skrivet på väggen, som låter vanan styra. Vi sitter, tror jag, både bokstavligen och bildligen med facit i hand. Och för mig faktiskt personligen så är det här ganska uppenbart. Jag var väldigt liten i mitten på 60-talet och bodde i Åtvidaberg där koncernen Facit hade sitt huvudkontor. Min pappa jobbade på Facit. Det här var ju en global aktör. De gjorde ju inte minst den här typen av mekaniska räknemaskiner. Lite världsledande, stort företag. Säte i Åtvidaberg. Jag vet, pappa berättade att här satt vi på Facit och vi hade jobbat fram de här nya produkterna. Vi skulle liksom rulla ut dem globalt så här. Vi hade tagit fram den allra senaste tekniken och det var state of the art så här. Och vi var så nöjda. Det var bara det att då hade någon i Japan uppfunnit, ni vet, miniräknare, så elektronisk kalkylator. Sen tog det ju inte lång tid innan hela Facit liksom rasade som koncern. Det fanns ju inte på kartan längre. Man såg inte vad som var skrivet på väggen. Man hade sin bild av verkligheten och lät vanan styra. Och det är klart att om vi ser på något vis digitaliseringen som så viktig, så att vi har, så har vi faktiskt redan svaret på hur vi ska möta utmaningarna. Det svaret är tudelat. Vi ska möta utmaningarna ett med allting vi har, och vi ska göra det två på allra högsta nivå. Det här är faktiskt en fråga för ledningen. Jag tycker vi talar en hel del om att eldsjälarna behöver ledningens stöd för att kunna driva digitaliseringsfrågor på institutionerna. Känner ni igen er i det? Eller hur? Jag tycker ni sitter flera eldsjälar här, va, som brottas med den frågan. Men vet ni vad? Jag ska berätta en hemlighet. Egentligen är det tvärtom. Det är vi ledningarna som behöver ert stöd för att se till att våra institutioner använder rätt verktyg, och för att se till att det vi gör är relevant för omvärlden, och för att se till att inte vi och våra institutioner fastnar i facitfällan. Vi behöver er. Jag låter er smälta det där lite grann. Ni får läsa det där. Ta en klunk vatten så länge. Ja, vi måste utvecklas i vår profession. Det måste vi göra. Men vi måste också ha förmåga att ta till oss nya kompetenser. Och det är väldigt tydligt att det är en ledningsfråga. Det är en kompetensförsörjningsfråga. Det är en lång resa. Och det är sega strukturer vi jobbar med. Den här bilden, den är från Agenda Kulturarvsprogramskrift. Den har mer än 10 år på nacken, 2004. Agenda Kulturarv var ett projekt som drevs av en rad olika parter. Riksantikvarieämbetet, kulturmiljösektorn, länsmuseer, länsstyrelse och så vidare för 10-talet år sedan. Fortfarande aktuell idag. Den var aktuell 10 år innan det skrevs också. Sega strukturer. En resa som handlar om att göra nya saker faktiskt. En resa som handlar om att kanske sluta göra vissa saker som vi gör idag.
för att göra annat. Och kanske också en resa som handlar om att lämna över saker som vi inte är bäst på att göra till andra som kan göra det bättre. Det är i vart fall inte frågor som i första hand berör eldsjälen, utan det är faktiskt strategiska ledningsfrågor för våra kulturarvsinstitutioner. Viktiga frågor i vår tid. Ja, tillbaka till myndighetsrollen då. För att främja digitaliseringen kan ju staten använda hela sin verktygslåda. Den här bilden den är återigen hämtad från Digitaliseringskommissionen, då, deras senaste rapport om digitalisering. Och här ser ni hårda styrmedel i toppen och mjukare styrmedel längre ner då, botten. Och det är klart att vi kan konstatera att mycket har gjorts. Och det finns väldigt många goda exempel på digitalisering. Men det finns också en hel del tappade sugar. Och i linje med det jag sa tidigare så tror jag att det är två saker vi måste göra. Det ena är att vi måste se digitaliseringen av samhället som en förutsättning för allt vi gör. Det innebär förstås samtidigt att vi inte kan se digitalisering som någonting som är skilt från verksamheten i övrigt. Något som är liksom grädden på moset eller någonting som man gör när man råkar ha resurser eller tid över eller så. Detta är ett grundläggande del av allt vi gör. Det är det ena. Och det andra är att vi måste göra saker. Vi måste göra nya saker. Den bild som jag får i huvudet, jag får en bild ifrån Gulfkriget. När koalitionen står i begrepp att invadera Irak för att fälla Saddam Hussein, då var det någon sorts presskonferens med ansvariga generalen, general Schwarzkopf, och han fick en sån här fråga. Ja, men general, hur tänker ni nu ta er an den här invasionen? Ska ni gå liksom västerut genom öknen och göra en kringgående rörelse och anfalla fienden bakifrån? Ja, sa Schwarzkopf. Vi ska gå västerut genom öknen och vi ska anfalla fienden bakifrån. Sen ska vi gå österut också över vattnet och så ska vi anfalla fienden bakifrån från den sidan. Sen ska vi gå ovanifrån och vi ska gå underifrån och vi ska gå rakt igenom. Vi ska gå alla vägar som funkar så att vi kommer fram och når vårt mål. Det är lite så jag tror vi måste förhålla oss till det här också. Nu ska ni inte missförstå mig, vi är inte i krig här, va? Det är inte det handlar om. Men jag tror vi behöver ha en väldigt bred strategi. Och vi måste orka och våga göra saker som kulturarvsinstitutioner som sticker ut. En annan viktig aspekt är förstås att vi måste verka enskilt, men också tillsammans. Vi har börjat den resan. Vi har börjat tror jag, skörda lite grann. Så. Oxarna är förspända. Eller om det till och med är kor. Jag vet inte, jag tyckte jag såg juver på den ena där, men jag kan ha fel. Kan man spänna kor för såna här vagnar? Det kan man, ja. Jag har börjat resan i alla fall för att på något vis bärga in skörden. En bra ände att börja i när vi pratar digitalisering och när det gäller att gå från ord till handling, det tycker jag själv är DigiSams vägledande principer för arbetet med digitalt kulturarv. Där betonas inte minst ledningens roll. Men det är sammanlagt 14 principer och har man då mejslat fram saker som hanterar många olika aspekter, allt från struktureringen av information till uppföljning av arbetet. De här principerna finns på DigiSams hemsida och de är antagna av oss i styrgruppen för DigiSam. De här principerna tycker jag är både en uppmaning och en utmaning. Johanna viftar med dem där också. De finns i tryckt form dessutom. Ligger där precis vid ingången. De principerna är både en uppmaning och en utmaning för oss alla som jobbar med de här frågorna. Och att bygga på gemensamma principer, det är förstås ett sätt att samarbeta och samverka. För samverka behöver vi, både i stort och i smått. Användarna där ute i den digitala världen, de ser ju inte de organisatoriska gränser som vi vet finns mellan våra institutioner. De struntar ofta i varifrån informationen kommer så länge som det är från en trovärdig källa. Och vi är ju naturligtvis organiserade utifrån principer som många gånger är 100 år eller månghundraåriga. Skär på en helt annan led. Så att här har vi en utmaning att jobba kring hur vi kan kombinera information. Kanske genom platser, positioner, koordinater. Nu ger ju i alla fall internet möjligheten att länka ihop den här typen av information som finns på olika ställen.
Men det är klart, för att länkningen ska ge någonting, då måste ju alla jobba med länkningen också. Att vara först och länka, det är väl ungefär lika kul som att vara först och ha en telefax eller så. Det krävs utifrån vår långa historia tillsammans att vi skapar den samverkan som vi behöver för att kunna möta de olika behoven som finns. Och den resan, den har faktiskt, om vi ska vara ärliga, den har faktiskt bara börjat än så länge. Vi är där någonstans. Det kommer att komma traktorer och maskiner och andra redskap sen för att faktiskt skörda den där skörden. Om vi är idogna och samverkar. Jag ska bara till sist lyfta fram ett sånt här konkret område för samverkan som vi på Riksantikvarieämbetet tillsammans med många andra aktörer jobbar med just nu. Och det gäller den arkeologiska processen. Vi har startat ett program då som heter Digital arkeologisk process. Inte för att digitalisering i sig är målet, utan faktiskt för att dra nytta av allt det arbete som redan är gjort och som görs. Inom den här arkeologiska processen har en lång rad aktörer redan digitaliserat sin del utav processen. Så att det vi står med idag, det är ett antal, ska vi säga, digitala stuprör som ofta är ganska välfungerande för de egna ändamålen. Men det vi gör nu tillsammans med andra, det är att försöka lägga en digital hängränna över alla de här stuprören så att informationen kan flöda fritt, återanvändas, inte behöver återuppfinnas eller dubbelarbetas med. Och vi vill också göra den arkeologiska informationen inte bara tillgänglig utan faktiskt också använd av de berörda aktörerna i samhällsbyggnadssystemet. Alltså kommuner, markägare, jordskogsägare, exploatörer, Trafikverket och andra. Samtidigt förstås som allmänheten och forskarna får bättre tillgång till det här materialet. Men det är klart att det kostar. Det är inte gratis att göra det här jobbet och det kostar på. Och vi måste utmana oss själva ständigt och jämt. Min kollega Tord, som är här någonstans, kommer att berätta mer om det här alldeles strax. Jag vill bara egentligen avrunda med att säga att på ämbetet, på Riksantikvarieämbetet har vi bestämt oss för att göra någonting åt det här, för att ändra sakernas tillstånd. Och ni behöver faktiskt egentligen inte fråga mig varför. För jag tror ni vet svaret redan. Idag är det faktiskt möjligt, så varför inte? Tack ska ni ha.